Idag var jag på en av våra kändare nöjesparker. Och jag är ju mer intresserad av att räkna matte än att åka runt i karuseller. Och när jag såg den här så blev jag nyfiken på att försöka lista ut med vilken hastighet man åker i de här gungorna. Och det borde ju såklart gå att räkna ut på något sätt, tänkte jag. Vi rullar bandet så får ni se hur det ser ut. Jag undrar alltså vilken hastighet man åker med när man sitter i en sån här slänggunga. Vi zoomar in lite så att ni ser hur den ser ut på lite närmare håll. Ni har kanske åkt den själva så att ni vet hur den ser ut också. Nu vill jag att ni på något sätt försöker lista ut eller räkna ut vilken hastighet ni tror att man har. Era lösningar skriver ni in i filmkollen här nedanför som vanligt. Sen kommer vi jobba vidare med det här på lektionen.